Okay, nästa. Skrivlinjen ska gå på allmän form. Innan vi kan göra den så vi måste ha också först y är lika med kx och därmed m först. Så vårt k är ju, om jag börjar från den och sen så har jag 10 där och sen 5 där. Så ni ser det kanske där är 10. Och då har jag från 10 till 15 så blir det 5. Det betyder har jag 5 tiondelar. X och därmed m är ju 10. Så y är lika med en halv egentligen. X och därmed är 10. Så om jag skulle multiplicera alla termer med 2. Så har jag 2y lika med x och därmed 20. Ja. Och då så drar jag både led med x. Och sen med 20 också. Så har jag den här är 0. Den där är 0. Så har jag negativ x. Och därmed 2y. Så det är med 20 är lika med 0. Det här är vår allmän form. De kan skriva 2y minus x. De kan skriva så här 2y minus x minus 20 är lika med 0. Men det är exakt samma. Okej. Okay. Ge exempel på en linje. Allmän form. Som är parallell med linjen i bilden. Okej. Okay. Så om det här är vår linje. Y är lika med en halv. X är därmed m nu då. Där det ska vara parallell. Så om jag skulle multiplicera det med. Med 2. Så har jag 2y. Är lika med. X. Är därmed 2m. Så om jag subtraherar här både led med. X och med 2m. Med x och med 2m. Så får vi allmän här då 2y minus x minus 2m är lika med 0. Det är vår allmän. Så m det spelar ingen roll. Förutom när m är kan inte vara 5. Det kan ni skriva hur många som helst. Så 2 gånger 5 är ju 10. Och då går vi i samma den här linjen. Då blir de inte parallella. De är lika då. Ni kommer att lära er varför att det inte går sen. Därför att om de är lika så har jag massor av lösningar. Men om de är inte lika, om det är parallella då, de har inga lösningar alls. Mm. Så ett exempel blir 2y minus x minus 7 till exempel. Så minus 14. Så m är 7 nu så har jag minus 14 är lika med 0. Och oändligt många lösningar där. Mm. Jag måste nämna också vad de tänkte på facit här. Om jag skulle skriva här nu då, igen. Jag kan använda svart där. Minus x plus 2y minus 20 är lika med 0. Om jag multiplicerar alla dem med negativ så har jag x minus 2y. Plus 20 är lika med 0. Den här och den här, de är lika. Okej, kom ihåg det. Att om ni har fått den här först och sen den här är på facit då. Därför jag tittar facit efter. Så den här är ju exakt samma som den här. Så om jag skulle kunna använda den här nu då. Den här som jag har gett er. Eller en annan. X minus 2y plus 2m är lika med 0. Okej? Okay? Så det är den de valde i boken. Alltså x är positiv, inte y som är positiv. Men det är exakt samma. Mm?